miljarder år senare. Gick det bra idag, Lars? Var Jonas duktig när han trömma? Nej. Var Micke duktig när han trömma? Vad jävla skillnad han sa sig i alla fall. Då vart det klart någon gång i alla fall. Nu tänkte jag lägga lite gurka. Gör det. Du har nya signaturer, vad är det till? Death. Coffee. Krille håller på att rega sina basgrejer. Han ser viktig ut. Jag har fått den lyckliga lotten att redigera trummor för att jag spelar och slår på trummor. Man gör massa små klipp på sånt som inte ska vara kvar. Har man tur så kan man rätta till sånt som har blivit fel kanske. Och har man ännu mer tur så har det inte blivit något fel. Så just nu låter det så här. Vissa av oss jobbar, Krille är duktig. Vissa andra jobbar inte lika mycket, de sitter och fikar. Jobba du, smaka sån här. Ja. Det är helt svårt det att få ner det hela kaffet. Du har inte mycket kvar. Nej. Nej, du är duktig. Alla ska vara bra på något, säger de. Ska du spela i basen här utifrån? Vill du förklara hur du tänker? Jag känner mig rätt förföljd. Alltså. Ja, jag vet. Jag letar efter en sån här grej. Instrument? Ja. Vi har ingen jävla budget i det här skitbandet så det kan du glömma. Hoppa därifrån för fan. Vad gör den här grejen för någonting? It won't wreck the length of the cable. Exactly. Should we do the documentary thing in English? Because we're very good at English. We're very good in English. Yes, we are very... So that's a high cabinet speaker thing for the bass. The bass has four strings, so each string has their own kind of speaker here. Arrangement thing going on. Lars och Krille spelar in basljud och jag får fortsätta klippa pukor. Puka number 4. How is it going with the bass it's sounding? It's going very well. It's going very well. Hello! Yes, now it's time to record some bass. Hello there, Mr. Sunshine. Let's wreck this shit, y'all. Wreck. Wreck. Wreck this shit wreck in the this ass, shit, bro. Take the ending from the top. Woohoo! 1, 2, 3, 4! That will have to do, I think. Yes, me too think a lot sometimes.
klar! Ja, men det var som sagt, vi måste avsluta det här på något slags vis. Nästa gång så ska vi filma Lars och Micke en massa. För då ska de spela en gitarr. Och nu har Lars gått och gömt sig någonstans. Han spelar tv-spel. Åh nej. Åh nej, game over, bitch. För den här miss. Tuning. Thank you.